personliga favoriter. Vi försöker ordna böcker i teman som kärleksböcker eller fantasyböcker och annat. Jag har skyltat här nere i genrerummet med just lite fantasy, dystopier och som den här typen av godisbitar. Jag tänkte också snabbt lämna ett boktips lite mer detaljerat, nämligen den här boken. Den heter Rör mig inte av författaren Tyra Mafi. Och det är en dystopi, lite samma anda som Hungerspelen. Så det är någon form av nära framtid där saker och ting har gått väldigt mycket åt skogen. Och första, det här är en trilogi, så första delen av boken så får man liksom reda på lite i taget. Man får följa en ung tjej som heter Juliette och hon sitter inspärrad på någon form av psykisk anstalt eller någonting. Det är lite sådär oklart hur och var och till en början också varför hon är där. Men hon har suttit isolerad i nästan ett år. Sen får hon plötsligt en rumskamrat, en ung man som heter Adam, och saker och ting börjar liksom röra på sig. Det framkommer att Juliette har någon form av övernaturlig kraft som gör henne väldigt, väldigt farlig. Och en del av boken är skriven i hennes egen dagboksform. Liksom. Där hon också skriver läskiga saker som är sanna men som hon sen stryker över. För att det är som att hon inte riktigt så här orkar dela med det som hon faktiskt skriver. Så det är en väldigt intensiv form att läsa. Så första delen som sagt får man reda på lite successivt om samhället, om återetablissemanget som är liksom den nya regimen efter katastrofen. Och sen så finns det då två delar till där den här historien utvecklas mer. Juliettes krafter, vad hon egentligen har för kraft och vad som händer med dem, relationen till Adam och också till en man som heter Warner som är en av de här ledarna för återetablissemanget som hon blir tillfångatagen av. Och det blir den här liksom motståndskampen. Så att utan att berätta allt för mycket så finns de ingredienserna i den här serien. Och de blir bara mer och mer spännande kan jag säga. Så det är tre delar. Tänk liksom Hungerspelen. Möter X-Men. För det är flera som har liksom fått någon slags muterade krafter som gör att de har naturliga förmågor. Och så ett uns av Twilight. För det finns också den här liksom kärlekstriangeln, historien. Så väldigt spännande, det är såna här serier som man börjar läsa och sen blir man inte nöjd förrän man har läst alla delar. Så att de finns att låna i biblioteket, både på svenska och engelska. På svenska så heter den då Rör mig inte. Så det var dagens boktips.